vara här några år nu såklart. Vad känner man är största skillnaden när man börjar få några säsonger under bältet då? Ja, men att man blir mer bekväm med allting. Språket. Sen lär man ju känna folk runt omkring hockeyn, så man blir bara mer bekväm, tror jag. Så det är i alla fall för mig. Ja, men vi har ju lärt känna dig som en offensiv påhittig spelare såklart med dina Michigans. Men idag så har du en lite mer defensiv roll egentligen. Nistid på kanske runt 10 minuter per match här. Hur ser du på det läget då? Ja, men det är, man får acceptera sin roll, vad man har i laget. Jag tycker ändå att jag har gjort det bra de här matcherna på säsongen. Så det är, man får bara acceptera sin roll. Och, jag kan ju fortfarande försöka hitta på lite roliga saker ute där. Även om jag har spelat i tredje, fjärde, femman, så finns det ändå lägen att hitta på grejer. Så det känns ändå bra. Vad skulle du säga att du har för egenskaper för att också fixa den rollen på ett bra sätt då? Ja, men de vill ju att jag ska vara jobbig att möta, forechecka, vinna puckar och vara kring mål och grisa på, slå in några returer. Så det är bara att acceptera rollen och göra det bästa av situationen. Så förhoppningsvis får man klättra i line-upen så långt året går.